Då är ni hjärtligt välkomna till denna den tredje ronden av Altibox Norway Chess. Och det är dags för en sammanfattning. Det här, det var ju den stora dagen när Sverigeettan Nils Grandelius skulle möta världsmästaren från Norge Magnus Carlsen på hans egen hemmaplan. Och vilken dag det blev. Inte bara för att partiet var jättespännande utan också för all medial uppmärksamhet som schacket fick här i Sverige. Piken, höjdpunkten var förstås att Aftonbladet sände direkt från sin webb-tv. I studion såg vi Jevgenia Grest, Nils Grandelius tränare, och vi såg Carl Fredrik Johansson, Sveriges schackförbunds ordförande, som guidade tittarna på ett förtjänstfullt sätt genom hela partiet. Otroligt kul och spännande att följa, tyckte i alla fall jag. Men innan vi kastar oss över partiet så tänkte jag att vi ska titta lite grann på hur det gick i de andra ronderna, eller de andra partierna. Och vi såg här att Anish Giri mötte Vladimir Kramnik. Vi såg att Maxim Vakir-Lagrav mötte Pavel Eljanov. Vi ser att Levonaro Nyan mötte Li Chao. Vi ser att Pentala Hare Krishna mötte Veselin Topalov. Och så då Magnus Carlsen mot Nils Grandelius. Alla partier idag spelades remi, förutom då partiet mellan Magnus Carlsen och Nils Grandelius. Och ni ser, jag avslöjar redan nu, Magnus vann alltså det här partiet, det här spännande mötet. Men oj, vad spännande det var. Och ja, vi ska naturligtvis nu här alldeles strax kasta oss över partiet. Men innan vi gör det så ska vi ge ordet till Nils när han kommenterar hur det är att möta en världsmästare. Imorgon, Nils, så ska du möta Magnus Carlsen. Hur känns det att möta världsmästaren på hemmaplan? Väldigt kul, framförallt. En mycket spännande utmaning. För Magnus är ju en spelare som är fantastiskt duktig på att hela tiden sätta problem för motståndaren. Medan det mot vissa andra spelare kanske spänningen höjs mer och mer, så blir det ett klimax. Och sen så är partiet avgjort. Så mot Magnus blir det inte så, utan mot Magnus så måste man spela bra drag. Inte bara de första 5 timmarna utan också de nästa 2. Så det är ju en oerhörd utmaning men också oerhört kul test. Hur ser din relation ut till Magnus? Har ni spelat förut? Nej, vi har aldrig spelat några partier mot varandra. Vi känner varandra bara liksom väldigt ytligt från turneringar. Så vad ser du framför dig? Hur kommer partiet att utvecklas? Nej, det kommer att bli ett hårt parti. Som sagt, det kommer att kräva ganska mycket av mig. Men om jag gör liksom en bra prestation så är det ju fullt möjligt att ta poäng. Härligt. Lycka till. Tack. Ja, det var alltså Nils ord om världsmästaren. Och det här partiet är naturligtvis fantastiskt spännande. Och för att jag ska kunna greppa det här lite grann så har jag med mig Martin Lokander, och jag tänkte vi ska se här om jag kan få in honom. Jag sätter på mig lurarna. Hallå Martin, är du med mig? Hej. Du Martin, vad tänkte du inför dagens rond och mötet mellan Sverigeettan och världsmästaren? Ja, det är ju såklart väldigt kul att en svensk får möta världsmästaren. Det är väl nästan det roligaste med det här, och att det får så otroligt mycket uppmärksamhet i media. Det är väl kanske det viktigaste med hela partiet. Sen är det klart, Grandelius visar ju några bra sidor, och sen Carlsen visar ju sin klass som världsmästare. Så det innehöll ju allt som jag kunde önska mig. Och vi går över och börjar sätta fart med kommenteringen av partiet. Och vi ser här att det är alltså Magnus Carlsen som har vit mot Nils Grandelius. Och det är ju normalt sett så att när Carlsen möter lägre rankade spelare så vill han få in sitt vanliga positionsschack där han bara sakta men säkert maler ner sina motståndare. Men jag vet att Nils, det har han inte sugen på, att få till en sån här ställning där Magnus bara kan pressa och pressa och pressa. Så han ville gärna få till någonting redan tidigt, och tidigt blev det spännande. Carlsen började med att spela E4. Han kan ju som alla spelare idag i världstoppen spela egentligen alla drag, första drag. Både D4 och C4 springer efter och så vidare. E4. Dock ett av de vanligare dragen förstås. Nils svarade med C5. Springer F3 kom från Magnus Carlsen. Och nu
kommer en första överraskning redan i drag 2. I den här ställningen, den här sicilianska ställningen, så finns det förstås massor med svarta andra drag. Det finns D6, det finns springare C6, det finns E6 och det draget som Nils väljer, det är alltså springare F6. Det är däremot lite ovanligt därför att det ger en helt annan typ av spel än vad som är vanligt. Inte minst om man pratar om de vanliga öppna sicilianska varianterna. För nu tillåter ju faktiskt svart vit att gå fram med sin bonde, hota springaren som går till D5. Och nu har vi i det närmaste någonting som liknar en slags Aljechins försvar, alltså ett E4 springare F6, men med dragen C5 och springare F3 inlagda. Och det här är en variant som av och till förekommer, men jag vet att det svenska landslaget inför lag-EM hade det här lite grann uppe på brädet och analyserade som ett lite av ett överraskningsvapen, till exempel om man skulle möta så pass bra spelare som världsmästare. Magnus spelade springare C3 och här i huvuddraget springare slår C3 och nu väljer då vit att spela D gånger C3. Och det som är intressant med den här ställningen, det är ju det att nu tar alltså vit en dubbelbonde på C-linjen. Och därmed kan man säga att svart just nu har en bättre bondestruktur. Man brukar ju ofta prata om det, vikten av att få ha en bra struktur på bönderna. Men det vit får istället, det är ju ett utvecklingsförsprång. För titta vilka fina diagonaler löparen på F1 och på C1 har. De har enkelt att komma ut till bra rutor. Svarts löpare däremot på C8 och F8 har ganska svårt att veta vart de ska ta vägen någonstans då. Så här står två olika typer av fördelar mot varandra. För vit så är det alltså utvecklingsförsprång. För svart så är det bondestruktur som är mer långsiktig. Två olika idéer står mot varandra, vilket brukar borga för väldigt spännande partier. Och spännande blev det. Nils spelade springare C6. Löpare F4 kom från världsmästaren. Dam B6. Och återigen, ett sånt här nästan lite provocerande drag. När jag lär ut schack så brukar jag alltid säga vikten av att låta damen vänta lite grann i öppningen. Att man istället ska försöka snabbt komma ut med sina lätta pjäser, sätta kungen i säkerhet och så vidare. Nils bryter ju nästan mot varenda regel här som det känns nu här. Struntar i att dra ut löparna, ut med damen tidigt. Givetvis så hotar lite grann på B2, men okej, skämt åsido. Det är lite grann så här att det som Nils försöker göra nu är att störa vit här. Hotar ju nere på B2 och gör man B3 här. Ja, lite jobbigt här att få en försvagning kanske av C3-bonden och så vidare. Så världsmästaren spelade dam C1 för att gardera upp sig. Och då kom i det här läget F6. Ett F6 som försöker stöta mot det vita centrumet och för att sedan kunna komma ut med löparna som står bakom och väntar. Löpare C4 spelade Magnus Carlsen. Han bara fortsätter med sin strategi att snabbt komma ut med pjäserna. Och nu kommer ett drag som också verkligen fick, jag satte nästan i halsen när jag såg draget, därför det är så provocerande spelat av Nils. Han spelar G5. Ett drag som alltså hotar löparen på F4, givetvis, men det är ju också en försvagning. Jag brukar ju också säga så här när jag lär ut schack, att man ska passa sig för att göra bondedrag nära den egna kungen, för det kan ju innebära svagheter. Och ändå, på den här nivån så kommer alltså ett drag som går ut på det här sättet och öppnar sig lite grann framför kungen. Och du Martin, som ju är en erkänt duktig öppningsteoretiker, vad säger du om den här ställningen och om det som har skett hittills i partiet? Det är ju som du säger att svart har spelat extremt provocerande och han har ju brutit mot alla regler som finns nästan. Man skulle nästan kunna säga att det här partiet är som en varning för hur man ska spela öppningen som sagt. Men det är ju såklart att Nils vet vad han håller på med. Det han gör är att han har ju faktiskt försvagat kungen väldigt mycket, damen ute. Men det han kan göra det är att han kan försöka roffa åt sin bonde. Flyttar man löpa nu då kommer svart göra G4 och sen kan man försöka ta den här bonden på E5 och det är en bonde ändå. Och lyckas man behålla en bonde så utan att man får kompensation, då kan man räkna med att få en bra ställning.
Och det var ju lite grann det som hände här. Svart spelade ju också G4 i det här läget. Och nu, om jag förstår dig rätt här Martin, så är det väl så att om springare H4 kommer här, ja då tar bara svart helt enkelt på E5 på det här sättet. Och har en ganska bra ställning med den extra bonden i centrum. Och så hotar den löparen på C4 och så vidare. Men Magnus Carlsen, han tvekar inte. Och där har han ju verkligen sin stora styrka. I det här läget när G4 kommer, då är han inte rädd för att offra en pjäs istället för att gå in i det här springare H4, springare gånger E5. E gånger F6 kom nu. Han låter alltså svart slå på F3 och så dam F4. Och vi har nu fått en väldigt udda ställning. Svart är alltså pjäs över, vilket på den här nivån innebär att man kommer att vinna partiet om det bara liksom stabiliserar sig. Men det vit får är en fantastisk utveckling. Och de här, inte minst så har man ju då också de här tornet på A8, löparen på C8, löparen på F8, tornet på H8. Som det är väldigt svårt att se hur svart ska komma i spel med. Och det gör att vit istället för att försöka gå på knock som man normalt sett gör om man offrar en pjäs, så står vit långsiktigt bättre trots att vit är pjäs under. Han tänker bara göra en lång rockad, ställa tornet på D1 och E1 och så pressa sönder den svarta kungen. Nils spelade F gånger G2, torn G1 kom och nu kommer vi till ett spännande läge. Därför att nu är det verkligen kritiskt. Därför att vit är alltså pjäs under. Men kommer vit igång här, ja då kan svart kanske bara gå under rakt av. Och i det här läget så spelade svart springare A5. Och det är ett drag som jag vet att du Martin har lite synpunkter på. Vad tänker du om den här ställningen? Det är ju så att springer A5, det är ett naturligt drag. Damen kommer till exempel att försvara längs tredje raden. Men det är så att den springaren står förmodligen bättre på C6 än den garderande E7-rutan till exempel. Och vi har ju då, jag har ju då ett litet förslag då som där svart kan spela annorlunda. Eller det är inte riktigt jag, det är min dator som har hjälpt mig att analysera det här. Och det är ju att vit vill ju egentligen göra lång rockad. Sätta kungen i säkerhet, få med sista tornet på D1 där. Men för att förhindra det så kan svart göra H5 då. Då ska vi se. H5 sa du här, så ja. Precis. Och idén är ju då att om vit gör lång rockad, då kan svart göra löpare H6 och den här damen är förlorad. Så det kan ju inte vit tillåta riktigt. Och vad säger du om ställningen då? Om det hade blivit så här efter H5, hur skulle vit fortsätta då? Förmodligen så får han ju ta på E7 först då. Efter löpare tar E7 så kan man göra lång rockad då. För nu finns inte längre löpare G5 eftersom löparen är ogarderad. Men vi tar ju fortfarande ett väldigt starkt angrepp. Vad säger datorn om den sån här ställning då? Vad tänker den? Datorn säger att ställningen är helt lika 0,00. Men för en människa så är det helt annorlunda att uppleva den här ställningen än helt enkelt en siffra på en maskin. Och vem är det som skulle vara lättare att spela om man var människa, om man säger så? Utan tvekan att spela vit. Det är svart som har dragen man måste hitta helt enkelt. Men kungen är väldigt svag och det vill man inte ha. Ja, jag tänker också på detta att man brukar säga att det är lättare att angripa än att försvara sig. Och inte minst tycker jag att i dessa tider där man ser de här försvarsmöjligheterna som datorerna ser, så ofta är det väldigt långa, exakta varianter som man måste se. Och det är väldigt svårt att kunna spela de dragen i en försvarsposition. Inte minst om vi tar när man möter världsmästaren förstås då. Vi tittar på vad som hände till springare A5. Det vit gjorde var helt enkelt F7 schack. Kung D8 och så kom löpare D5. Och bara för att visa de svårigheter som svart står inför nu, för att nu är det inte lätt att hitta några drag här ens för svart. Därför att dam gånger B2, ja då är det ju faktiskt matt direkt här med dam C7, så det går ju inte alls. Och om vi tänker oss istället här till exempel det draget som många kommentatorer av det här partiet föreslog, D6. Ja, jag vet att du Martin, du lyssnade lite grann på vad Nils sa efter partiet om det här draget. Vad berättar han? Ja, det är ju såklart att D6 är det mest naturliga draget i ställningen. Man vill ju komma ut med pjäserna någon gång. Men det är ju så att Nils har ju räknat på det här såklart. Han tänkte att vit kommer göra lång rockad, kung C7, för att sätta kungen i säkerhet. Och då tar man helt enkelt på G2, svart gör löpare H3 då, och så tar G tillbaka. Och nu ser det ut som att svart har kommit ut med pjäserna och står ganska bra. Men det är inte riktigt lätt att försvara sig mot löpare H4 och så kommer tornet in på G8.
Det var det han inte riktigt såg något försvar mot, och i efterhand så verkar det som att det inte finns något riktigt bra försvar mot det. Helt enkelt, återigen, en slags långsiktig kompensation. Då har man fått en stark bonde nere på F7 och tornet på A8, springan på A5, löpan på F8, tornet på H8. Det är som om svarts pjäser inte är koordinerade överhuvudtaget, medan varenda vit pjäs har en bra funktion och en bra postering. Så istället så valde Nils att spela löpare H6, men det finns ett stort problem. För det vit spelade, det var dam E5, hotar tornet nere på H8, torn F8 kom och så kommer löpare H4. Och nu finns det inget bra sätt att gardera den här bonden på E7. Därför att om man skulle göra dam D6 för att försöka gardera, ja, då tar man ju helt enkelt damen. Och så kan man inte ta tillbaka, därför då hänger kungen nere på D8. Så att det som Nils tvingades till, det var torn gånger F7, löpare gånger F7, springare C6. Men nu så är det ju ombytta roller. Därför nu är det ju vit som har materiellt överläge. Kvalitet mer, men vad värre är, angreppet är ju inte slut. Och pjäserna, tornet på A8, löparen på C8, de är fortfarande inte ute. Så i det här läget så förstod nog alla som tittade på partiet vart åt det barkade. Världsmästaren var på väg att ta en ny seger. Och vi tittar lite grann på partiet fortsatte. Dam G3, Nils gör sitt bästa för att försöka få till någon typ av spel här och tar i alla fall några bönder på vägen. Torn D1, Magnus spelar enkla naturliga drag. Löpare D5 centraliserar löparen, hotar på C6, och vad värre är, dessutom så gör det svårt för de svarta pjäserna här nere på A8 och C8 att komma ut, därför att om B6 kommer och slår man på C6 och så kan inte bonden på D7 slå tillbaka eftersom kungen hänger. Så han försöker nu dra tillbaks damen Nils. Torn slår G2 kom, löpare F4, dam F3, kung C7, torn G5, går ju inte att ta det här tornet för då hänger ju damen här. Och därför så kom dam F8 istället, löpare G3, han vill gärna byta lite pjäser här, inte minst den aktiva löparen på F4. E5 kom, försöka göra vad man kan här, men H7-bonden här är en svaghet och den sätter han nu press på här, och D6 går ju inte att komma göra heller nu för då hänger det på H7 med schack, så han är riktigt illa ute här, Grandelius. A5, ett kreativt försök för att försöka få med tornet på A8 via A6, men samtidigt lite konstlat. Torn slår H7 kom, torn A6, torn F7, dam E8, kung F1. Han vill gärna slå på F4 om får chansen och tvinga nu svart att slå på G3, men efter H-gång G3 så har bönderna dragits ihop, den vita kungen står säkrare igen och partiet är i det närmaste över. Det slutade med dam H8, kung G2, springare D8, torn F8. Ni ser här löparen på C8 fortfarande inmurad, springaren står konstigt. Dam G7, torn H1, klassisk plan här att dubblera tornen längs med åttonde raden. Tvinga svart till torn H6 och så ett byte. Så kom dam F6, nu är det till och med så att vit kan spela på att försöka byta dam och vinna slutspelet eftersom man har en G-bonde här som kan rycka ner till att bli en ny dam. Dam slår F6, torn slår F6, D6, kung F3, B5, G4, kung D7, torn H6. Och där hade Nils fått nog. Vitslöpare dominerar. Tornet på H6 är på väg mot H7. Och sen kommer G-bonden efter. Och den går inte att stoppa. En rejäl utspelning på sätt och vis av Nils Grandelius. Men ändå, det var jäkligt kul, Martin. Eller vad säger du som sammanfattning? Ja, absolut. Det är jättekul att en svensk kanske möter en världsmästare. Och han gör ju dessutom det modigt, tycker jag, att gå in i en sån här ställning mot en världsmästare är inte många som hade klarat av, eller ja. Jo, men det ska han definitivt ha cred för, tycker jag. Ja, det var lite grann min tanke när jag såg det här partiet. Det var att det var en sak som fick mig att le stort. Många av dem som får chansen att möta någon så stark spelare som Magnus Carlsen, som får chansen att pröva på, smaka på världstoppen, de vill bara minimera riskerna, minimera de här pinsamma ögonblicken när man blir utspelad. Nils
tänk, och så spelar de ganska defensivt, kanske blir nerpressade i långa slutspel och så vidare. Nils, han tänker tvärtom. Han bara kör. Han vill verkligen ta chansen nu när han får den och pröva på och utmana och testa och se vad skillnaden finns mellan honom själv och de här toppgrabbarna. Och han sätter verkligen press på dem. Och det är det här friska satsningen som gör att jag ser framtiden an för Nils, för att han är hungrig på att ta ytterligare steg upp på karriärtrappan, och det här, det är bara det första försöket han får att testa sina krafter på, mot den yppersta eliten, och det är klart att han ska ta den och bara satsa, tycker i alla fall jag. Och en ny chans, det får han redan imorgon. Missa inte det. Därmed säger jag tack för idag.